Hallå och välkommen till den tredje delen i den här aktiverande träningsserien. Vi har jobbat med transversus abdominus, en stabiliserande muskel, och vi ska idag jobba med en annan stabiliserande muskel som också ska sägas ha uppgift att föra benet utåt. Det är gluteus medius har som uppgift att föra benet utåt, men även att stabilisera muskeln. Eller förlåt, stabilisera bäckenet. Om den är instabil så tenderar man att hippa med rumpan när man springer. Så det är en väldigt viktig muskel som ofta är inaktiverad hos löpare. Särskilt för oss överrörliga löpare. Och då ska vi köra en aktiverande övning som heter musla. Så ser det ut så här. Ni ligger så här i framstupa sidoläge. Så drar ni åt er benen så de är ungefär 90 grader. Och så ser ni till att övre knä är 5 cm framför det andra. Luta er fram, se till att kroppen är rak där. Så lyfter ni upp. Och så räknar ni till 10. Och släpper tillbaka. Upp igen. Räkna till 10. Och ner. Det viktiga när man gör den här, det är att när man lyfter upp benet, att dels att man inte får framåtfall med kroppen och att rumpan åker bak. Så alltså se till att ni inte faller för långt fram, men framförallt se till att skjuta fram rumpan i den förlängningen så att det inte blir så här. Samtidigt ska självklart fötterna sitta ihop hela tiden så att man inte lyfter så. Jag brukar köra den här 10 stycken av 10 sekunder och så upprepar det 2 varv. Men det ska verkligen kännas ungefär här i gropen. Där sitter gluteus medius. Det brukar nästan darra när man kör den här. Ganska lätt övning, tar ganska lång tid att göra. Men klart värt. Okej. Okay.